Hallå, välkomna till min andra video på min kanal. Men det är inte jag som spelar, utan det är... Stella! Det är min lilla syster. Hon är jättebra på adopt med oss också, så... Här ska ni få se en spela lite. Hej då! Så, jag har en sån här, alltså de kostar jättemycket Robux, men jag har inte köpt den för Robux. För jag har inga Robux, men jag har ändå tre, men jag har inte råd, för det här kostar något med 1000 Robux. Och... jag vet inte vad jag ska säga, men... Ni kan väl testa spela Adopt Me. Och... om ni vill kan ni adda mig ifall ni spelar med mig. Ut med Fluffy 11? Ja, Fluffy 11 på Roblox. Och jag vill gärna det för... Alltså, jag vill alltså spela med folk. För det är kul. Alltså svenska, för det här är ett engelskt spel. Och ifall ni inte vet vad heter det, Adopt Me och Roblox är, då är det bara ett spel där finns jättemånga minispel inuti. Och Adopt Me tror jag är populärast, är det det? Ja, det har varit över 100 000 som spelare, så det är ju typ ett av de populäraste. Ja. Om inte det är populäraste. Ja. Och här är poolpartiet. Ska du bada lite? Ja. Min elefant, vart har den gått? Har jag ens fram med den? Ja. Där är elefanten. Så jag klättrar. Går du upp till högsta? Ja. Jag önskar jag hade min Wiffing-propeller nu som kunde flyga upp mig, men jag får väl klättra. Men den trädde väl bort för den där rosa vagnen? Nej, inte min Wiffing-propeller. Nej, trädde du bort den för unicornen? Ja. Hon hade en enhörning. Ja. Först. Här har vi lite vatten, jag vet inte därför. Okej, nu åker vi den här kameran. Nu kör vi. Wow! Den går ganska snabbt, gör den. Ja. Den är farlig om den skulle funnits i verkligheten. Mm. Bara studsa runt. Wow! Vet du, om man simmar under bryggan här. Och så kan man simma där den där andra bron är. Jag ska visa. Kolla. Nu ska jag göra det här. Och där. Ska du visa hur man tradar? Ja. Alltså de som inte vet hur man tradar ska visa. Och testa. Adopt Me, ifall ni har Roblox och aldrig spelat Adopt Me, då söker ni bara på det. Eller så går ni in på populär på Roblox. Och nu ska jag visa hur man tradar. Jag ska bara hitta någon ifall den vill trada. Oh, här kommer den. Oh, hon gör en unicorn. Ja, hon kommer ju trada. Ja, då ser vi. Då lägger hon ju in. Ja. Då lägger ju min syster in här då. Ja. Man trycker på plusset, men då lägger hon ju om in. Om man inte vill ha de där sakerna, bara man trycker på den röda.